Aj, fan igen, jag har en kontroll kvar. Titta på kartan. Tian har stämplat, så ska vi igenom skogen bara till elvan, sen är det mål. Så jag var rakt igenom här. Det var alltså sprang före, så jag tar rygg på dem. Det ska vara nummer 100 på. Mitt i urskogen i centrala motorn. Med central och central. In till Borens strand. Ska över någon. Får man bäck här. Om kartan stämmer. Och sen är det nummer 100. Ja. Stämplar där. Sen är det mot mål här. Loggen klarade alla 11 kontroller på banan 5-4. Det har inte gått fort, men det var roligt. Kommer ner mot målområdet. Är det majfjänget? Där var vi i mål. Hej, hej. Här kommer man i mål. Ja, just det. Registrera på TV nu. Där. Då får du en... Får man en... Ett kvitto på att man har klarat alla kontroller. Har jag gjort det? Dina kilometertider, vad säger jag, passeringar? 34, 38. Är det en bra tid, tror du? På öppen 4. Tack så mycket.